Hejsan, Tiffany Persson här. Jag har precis varit med om någonting fruktansvärt. Jag var på H&M och skulle prova en baddräkt och fick en mindre chock. Jag såg ut som en jävla falukorv i den. Så nu ska jag ta ett tunn i mitt liv och gå på Viktväktarna! Åh, herregud, det är en som någon religiös sekt för tjockisar. Jag skulle behöva gå ner 10-20 kilo. Har du varit här tidigare? Ja, men vad tror du med den här kroppen? Då får du skriva ditt namn. Vad kostar det? 100 kronor i veckan. Då har jag bara råd att gå ner 8 kilo. Ja, men det är bra. Jag vet, det kommer knappt märkas. Nu går du bort och väger dig. Hejsan. Hej, här är mitt papper. Varsågod, kliv på vågen. Är det nödvändigt? Men ställ dig på vågen så... Vad är det för spännande tabell där på väggen? BMI-värde kallas det. Vikten i förhållande till längden. Jaha. Hur lång är du? Jag är 1,86. 1,86. Ja, någonstans runt en 80 kan man vara lagom. 80? Ja. Du, med den vikten jag har nu, skulle jag behöva vara 2 meter och 26 centimeter. Ja, det är lite långt. Så jag måste gå på toaletten först. Det kan slå på 5-6 kilo alltså. Jag tar med mig upp på toaletten och så väger jag mig. Sen berättar jag det för dig. Ställ nu ner den. Nej, släpp mig. Jag måste gå ut och göra det.